Hej och välkomna till första intrycket. Och idag ska vi kolla på en film med en väldigt lång titel som man inte ens kommer ihåg. Och Piccadilly Circus ligger inte i Kumla. Som är baserad på en bok av, vad fan heter han? Håkan Nesser. Håkan Nesser, precis. Som även gjort Kim Novak badade inte i Genesarts sjö. Han har en grej för långa titlar. Den verkar rätt tradig. Det är ganska lågbudget också. Så vi får se om det kommer bli recension eller inte. Nu har vi beställt den då. Det finns inte på DVD eller VHS eller någonting. Det finns bara på så här video on demand. Och då måste vi skaffa något program. Skaffa Silverlight. Alla program som man installerar på datorn är potentiella virus. Så gör inte det. Kommer få virus i ramminnet. Nästan alla kommentarer på de senaste första intrycket. Inte alla, men väldigt många av dem. Har varit bara, fan, måste du ha en fin tröja på dig, den är inte vit. Om ni kollar nästa avsnitt av det här Celebrities Total Makeover, va? Då kommer ni inte få svar. Det här är alltså Basses nya stil. Ja, ja. Bara vi har inte satt igång lampan nu, kommer jag på. Ah, det var därför det såg så mörkt ut. Ja, både mörkt och alltså, det såg rätt bra ut. Ska vi skita i lampan? Nej, vi kan tända den nu. Det är ju för jävla ljust här inne. Jag får väl lyga. Jag får sitta och hålla för som man ser lite. Sitta så. Jaja, Bandicam är igång. Jag satte igång det mest för att standarden här gör Bing till min sökmotor. Och MSN till min startsida. Nej. Skjuta dig själv. Så är inte nog med att de ska installera något jävla virus på en dator. De ska få till att använda Bing också. Mm. Och dessutom, samma version av Silverlight finns redan installerad. Så varför i helvete skulle man sitta till det här? Ja men, jag har ju gjort det. Ja, starta filmjäveln då. Detta kommer vara hela första intrycket. Ja. Annars vi får ingen kundtjänst. Mitt Silverlight funkar inte. Kan du ha fått att trycka bort och skulle ha Bing som min standard? Ja, det är nog därför. Ja, det är obligatoriskt, man måste trycka. Ja. Fri frakt. Ja, det måste ju vara fri frakt om man har video on demand. Installation på 30 sekunder. Sen så har man problem resten av sitt liv. Ja, precis. Nu har vi ju betalat. Ja. Kinesmän, eller vänta. Inte vi, Basse har betalat kinesmän. Ja. Det brukar vara så. Alltså detta uppmuntrar folk till att använda Pirate Bay. Alltså, vad fan är... Ja, det finns inte där heller. Okej, här är problemet. För Windows Explorer så funkar det så här. För Mozilla Firefox funkar det så här. För Chrome funkar det inte alls. Du. Ja, då får vi starta. Har jag ens Firefox? Så inte nog med att de vill att man ska använda Bing och MSN som startsida. De vill att man ska använda fucking Internet Explorer. Vad är det för jävla tattare som gör det där skitet? Ja. Okay. Nu kanske det funkar. När vi kör till Firefox, nu kanske. Ifall inte filmen då är helt grå. Det är första kritiken. Filmen var helt grå. Ja. Man kan ju prata lite grann om att det bara går att se den på Discshop. Och det går bara att se med Silverlight. Och det går bara att använda i Firefox. Precis. Det är en jävligt exklusiv upplevelse vi har lyckats få tag i den här. Ja. Okej, nu äntligen. Och detta är nog maxkvaliteten. Det är det här man betalar för. 480p. De det är seriöst det. De får ju inte så bra reklam för sig själva just nu alltså. Vet du vad man skulle kunna göra annars? Vadå? Vi hackar då. Titta, vi hackar hemsidan. Åh jävlar vad du hackar skiten ur hemsidan här alltså. Lurar vi systemet. Alltså vad fan. Jag har inte glömt någonting under alla år som försvunnit. Det här är säkert ord för ord början av boken. Trots att det var det jag förutsatte mig att göra. Förutsatte mig att göra. Ja, det låter som att det är taget rakt från boken. Det här betalar man alltså pengar för. Ja, ju. Men du får ju bättre kvalitet på YouTube. Det är det jag inte riktigt förstår med alla såna här jävla tjänster. Att de gör det så jävla klöddigt. Ja. Och de levererar inte. Så vad fan tror de att folk kommer göra? De kommer gå någon annanstans och se filmer. Ja. Närke hade sina begränsningar. Vår budget hade sina begränsningar. Han vill göra med Hitler på omslaget också. Va? Vi kunde snacka om det mesta. Förutom Hitler. Ja, precis. Men bra sätt att etablera så här, när det utspelar sig, va? Genom att nämna lite Beatles och sånt, va? De skrev 1967 år innan. Bara sätt att droppa det, va? Det är väldigt överanvändande av voiceover. Hela tiden. Man får se, för att det är en bokadaption så har de väl bara tagit från boken. Ja. Här har vi inte Stellan Skarsgård. Det skulle varit om de hade budgeten. Det är ändå en helt okej lookalike. Tänk såhär resten av filmen. Bara såna jävla voiceover hela tiden. Antagligen. Och man känner hela tiden. Du betalade 29 spänn för detta. Det är en skandal. Han har någonting i tänderna. Skulle fixa det innan tagningen. Ja, ni måste inte filma hela vinkeln i sån extrem närbild. Man ser ju vad som händer ändå. Varför kunna greenscreena att han cyklar? Han kan inte cykla igen. Det är så här stuntman som gör den här scenen. Vad såg ni i trendsoverallbyxorna egentligen snigare? De verkar svåra på något sätt. Vem pratar ens med? Ja, han pratar med sig själv bara. Dra åt helvete din jävla
Så, har han typ epilepsi eller någonting? Eller någon typ av panikattack? Gör han alltid så för att slippa undan? Ja, nu fick jag ett anfall igen. Ja. Hoppsan. Ja, man vet ju typ vad som kommer att hända. Det var ett hårt liv i småstaden, men vi tog oss ut. Sen så gick det antingen bra, eller så gick det inte jättebra. Bra analys och står på sig. Det är mer det att man inte bryr sig. Wow. Vänta, jag känner henne. Mamma. Ja. Har vi med tidigare film? Jo. Ja, var hon med på 5 minuter eller något sånt? Jag tror bara att det kan vara som var lik någon annan också. Och så nästan en känd skådespelare. Nej, jag tror hon är lik en sångare. Laura Stevenson tror jag inte. Alltså detta är som en sämre variant av den här dubbel 8. Oj, det där var en riktig, ja. Det där var en riktig burn alltså. Det är jävligt vackert. Ja, här var snygg om han hade bättre kamera som kunde fånga den. Men, ja. Jo, en Dagmar ska vara romantiskt. Nej. På riktigt. Love at first sight. Verkligen. Nej, men fucking snälla. Lady Luft som var fast med en dagmask. That's cute. Ja, eller nej. Det här ska då vara typ så här. Romantiskt. Fin moment om allt tillsammans där. I och för sig, efter att man gjort en sån grej tillsammans så är det ingen turning back därefter. Det var bara skojepilepsi. Det var inte på riktigt. Borde du fatta? Ja. 23 minuter. Känner du att du har fått dina 29 spänn? Nej. Alltså fått välja för dem. Det är så jävla mörkt. Kom igen. Älskar. Han sa inte det tillbaka så nu blir kärleksgudarna arga. Mm. Och därför du behöver avskar. Ja. Händ snabbare. Vad det nu är kan, ska hända. Kan ni göra filmen bara lite tråkig? Jag tycker att den är lite för rolig just nu. Är hennes pappa död eller? Eller hennes mamma död. Ni lyckas inte med suspense om den är ni tror. Ja, det ser. Man hör till och med klockan. Det här är din tid som slösas bort. Ja, ett mord. Lalla, vad var intressant att få veta vad som stod på det där pappret. Det som stack upp på Kekkonens mun. Det stod, den här filmen är för tråkig så därför tar jag mitt liv. Det känns så overkligt på något sätt. Det är som att det är någon dålig film eller något. Nej, det är nog svårt att få till det. Man vet ju aldrig dock, kanske kommer så här alien-invasion eller något sånt där sen. Kan bli en sån riktig twist. Spinner vidare på det med dagmaskarna va? Ja, ja. De som har det. Jag vet att de ville skiljas. Men det här var väl lite väl extremt va? Det där draget jag läser i min bok. Det var på tyska. Ja, men den finns ju på schackklubben. Din farsa skriver aldrig någonting om det här. Men han är ingen schackspelare. Nej, men jag tycker ändå han borde ha gjort det. Vad skulle han skriva? Att det finns en bok på tyska på deras schackklubb. Skriv i tidningen! Ja, varför har du inte skrivit om det? Det är jättespännande! Det är det han menar, eller vad? Ja, jag vet inte. Det är drag någonting. T-drag någonting. T. T är ju ingen redig bokstav. Kan du inte alfabet eller? Den här filmen gör inte så många uppslag, eller vad ska jag säga. Det är en timme kvar. Det är den här typen av filmer som är absolut svårast att skriva. Det var mediokert. Är en film riktigt dålig, det kan man ju kritisera väldigt mycket hela tiden. Är en film rolig, men dålig, då kan man ju visa de roliga bitarna och knasa vidare om dem. Här är ju ingenting nämnvärt. Det är typ det med dagmasken. Ska vi göra så här? Vi kan hoppa lite i filmen. Om det kommer någonting som verkar värt att kolla på, så ser vi så kan på vi det. Kolla vidare. Om inte, så skiter vi i det. Ja. Jo, men det är väl inte helt ointressant? Jo, det. Boken faktiskt finns på schackklubben. Nej, men den jävla bokjäveln, sluta tjata om den. Den här filmen är... Om man typ så här slår upp ordet medioker, så är det det här som borde komma fram. Det finns ingenting här som man kommer komma ihåg efteråt. Kommer man ihåg någonting om ett år så är det bara, jag såg en film under någon slickar på en mask. Och det är en konstig grej. Men alltså, man kommer inte komma ihåg någonting annat från filmen. Nej. Eller hur, herr Målberg? Till och med huvudpersonen somnar. då är det illa. Mordet löses inte, eller? Antagligen inte. Eller vi kanske missade. Vem var jag säger? Ja, alltså, eftertexterna var bra i alla fall. Så det där var typ... Den här filmen. Det där var en del av det där långa tid som jag har glömt bort för det där laget. Vi kommer inte recensera den här filmen. Nej. Det finns dåliga grejer, men det är för få för att kunna bli någonting. Och det är bättre att bara skippa en sån film än att försöka forcera fram ett manus. Det blir bara skit av det. Ja. Det var ett bonusavsnitt av första intrycket. Det blev ett bonusavsnitt. Det blev det. Och det kan ju hända att det kommer fler sådana här avsnitt ifall vi hittar någon mer sån här film. Ja, tack för att ni kollade. Hej då. Hej då.